De vill inte att vi kvinnfolk också ska ha fackförening. Vad är det för lortprat? Skulle inte kvinnorna ha rätt att bilda fackförening? Så när de är det att vi tycker att de skulle hålla sig för sig själva och inte hänga med oss. Arbetar ni inte i samma fack? Jo, visserligen, men fruntimmersarbete är en helt annan sak. Det kan man inte komma ifrån. Lägg dig ner allesammans så får vi reda om saken. Du, Johansson, hjälp mig av med det. Är ni inte fler? Ja, du får ursäkta oss, Kata, men det är stort och ändå har jag största rummet. Ja, där ser ni. Ni kommer ingenstans för ni har en plats där ni kan samlas. Och vi är här för fackförening. Jo, visst, men... Men bort med alla män! Kom inte att säga att ni inte har råd. Ni får igen det hundrafall. Ni ska ha en lokal. Och det ska vi kalla folkets hus. Det ska bli folkets egendom. Och där hör ni allesammans hemma. Ni ska arbeta upp det själva. Det är bara vad vi offrar någonting för. Som vi verkligen sätter värde på. Nå, sitt inte med svansen mellan benen. Första slanten ska ni få av mig. Men det var det med den saken. Äsch, åbeka er inte nu. Sätt igång bara. Den praktiska sidan av saken får vi tala om sen. Jaha, då var det föreningen. Ja, det har vi liksom ordnat alla redan. Jag tycker inte det, ja. Tänker ni arbeta tillsammans med kvinnorna eller inte? Nå, karar, har ni inte mål i mun? Så har jag något emot det? Ja, vi har ju ännu sämre sätt. Och kararna bara sitt för en som tänker på oss. Ja, men vi kan väl lugna oss ett tag. Kvinnofrågan är väl en sak för sig det. Jo, det är nog så. Det är det. Just precis. Vi ska inte röra ihop det. De har inget vid bruket att göra. Och envisas de ändå så kan de ju försöka klara sig själva. Ja, det är så. Ja, det griper ja. Ni inte att om ni arbetare ska komma någonstans så måste ni hålla ihop. Det är mot dem som har makt och pengar ni ska hålla ihop. Ni ska inte tryckas ner och gå slava halva dygnet i smuts och slit och sen inte ha bröd i huset, medan de håvar in pengarna. Det ska bli en ändring på det. Ni arbetare ska ha rätt att leva och ha det drägligt. Men kom inte och klampas av med någon kvinnofråga i det här fallet. I arbetarrörelsen så finns det ingen kvinnofråga. Där finns det bara arbetare och arbetsgivare. Kvinnliga fackföreningar ska bara finnas i de fack som sysselsätter kvinnliga arbetare. Var det någon som sa något? Vi ska ha en lokal, och det ska vi kalla folkets hus. Det ska bli folkets egendom, och där hör ni allesammans hemma. Ni ska arbeta upp det själva. Det är bara vad vi offrar någonting för, som vi verkligen sätter värde på.